Ata! Hej, what's up allihopa och välkomna tillbaka ska ni vara till en helt ny video. Hoppas det är bra med er, med mig är det väldigt bra. Jag vet att jag inte laddat upp nu på några veckor, så att jag tänkte, hörni, det är dags. Jag har inte laddat upp egentligen för att alltså, jag bor på hotell och på något sätt, alltså jag vill typ ha ett hem för att kunna, det är jättekonstigt, jag vet, jag borde ändå kunna så här, filma sånt här, men jag vill ha ett hem när jag börjar ladda upp regelbundet, om jag ska göra vloggar och sånt. Eller generellt alltså, fan jag har ingen dator, ingenting, jag har ingenting. Men skitsamma, jag tänkte köra idag för att idag fyller faktiskt Dennis år. Han fyller 30 bast. Fan, han är såhär, börjar bli gubbe liksom. Jag driver. Nej men han fyller 30 år och jag tänkte överraska honom idag. Jag har redan bokat biljetter och allting, vi ska till Spanien. Han vet inte om det här, han vet, fan jag, shit vad är klockan ens? Okej, flyget går om typ 6 timmar så att jag kan väl säga till honom om 2 timmar. Jag har snackat med hans familj och allting och sånt, så att han har inga planer vad jag vet. Så nu de här kommande, jag vet inte hur många vloggare kommer bli, men vi kommer dra till Spanien helt enkelt. Men nu ska jag i alla fall iväg på lunch och träffa min fucking broder Elvir, så let's go! Det här vädret är sjukt, det är helt blöt. What's up, what's up? What's up, what's up? Det är så man gör det, in Sweden. Aj, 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 aj. Här är model in the house. Model what's the up, house. What's up? Hej då, fett trevligt. Oh my god. Det är första gången vi träffas. Vi har fan snackat alltså, länge. Fan 2 år nu. 2 år. Det är helt sinnessjukt. My bro. Yes, bro. Så du får dunder nu. Så ses vi. Vi ses när vi ses. Jag ska vidare. Så ni får det så bra. Yeah. Peace, peace. Peace, peace. Det här regnet, den jobb mig. Det ska bli så jävla skönt att åka till varmare breddgrader helt ärligt. Now it's time for photographing. Vi ska göra bra bilder. Vad ska vi göra idag? Berätta då. Okej, vi ska köra en liten Instagram-trend-reel liksom. Där du ska gå runt och dricka olika clean. Och när du dricker olika clean så byter dina outfits liksom. Ah, nice. And it's a wrap. Okej. Dags att ringa Dennis då. I amo han leva. I amo han leva. Hörru brors, vad gör du? Jag ska precis gå på toa. Jag käkar lunch med mamma, ska precis gå på toa. Ja. Ah. Nej, vet du det? Vad är det? Jag vet inte hur jag ska säga det här brors. Men du får åka hem alltså och packa väska. Vi ska till varmare breddgrader. Ja, sure. Dricka. Kan du säga vad är det? Dricka. Nej, det är sant. Jag har bokat en resa, brors. Till ja. Nej, bro, det är... Du kan inte boka ut min pass, mannen. Jag tog bild på ditt pass för en vecka sedan. Alltså, jag har tänkt ut det här. Jag lovar, brors. Vi ska iväg. Alltså, du måste... Du driver. Men vårt flyg går om 3,5 timme, typ. Så du måste hem och packa nu, alltså. Du får typ alltså, säga hejdå till mamma. Du driver! Nej, jag är seriös! Din mammas död. Mammas död. Ska du åka utomlands nu? Ja. Alltså du måste ju packa, så du måste... Vad ska jag packa? Varmt, 20 plus. Ja. Alltså Sven, du driver nu, du är oskön alltså. Vafan? Okej, du driver inte, du gör inte det. Nej, jag drev bara, vafan tror du? Tror du att jag ska ta med dig på en resa eller? Nej, jag har bokat. Men brors, alltså nu, det är snabba puckar. För mamma kommer och hämtar oss alltså, om typ 30-40 minuter. Så du måste alltså du måste... 30-40 minuter? Du sa ju tre timmar. Ja, men vi måste dit innan. Vi kan inte komma dit när flyget går. Hej då. Okej, kör. Han tror att jag driver. Oh shit alltså, han tror, jag vet hur han funkar, han tror att jag driver. Oj, det ska bli jättekul att se, oj, när vi kommer till flygplatsen. Då kommer han fatta att det är på riktigt. Men ja, jag ska packa klart och sen är det showtime. Dennis! Lallar inte alltså. Nej, jag är seriös. Fan, jag glömde säga, alltså när vi pratade, jag glömde säga att, alltså. Du har ju bara packat det där. Ja. Alltså vi ska vara borta ett tag alltså. Okej, men då drar vi då. Hallå mamma! Good morning, good morning! Oh, nice to see you mamma! Good morning, nice to see you mamma! Tänk dig du, det är fett regnigt här och grejer, vi ska till varmare breddgrader, det där är nice ändå. Det är så här känslomässig berg-dalbana, jag brukar inte fira mina födelsedagar, jag tycker inte om att fira födelsedagar. Och nu ska vi driva ut och ses mannen. Okej, där har vi då, Västerås flygplats Dennis. Vi ska ju flyga totalt. Så vi ska flyga? Ja brush.
Jag har aldrig flygit härifrån helt ärligt. Eller jag tror inte jag har flygit det. Det här ser väldigt litet ut. Jag svär, alltså, jag skulle inte förvåna mig att du bokar den härifrån. Då lyckas du kan boka från Arlanda Skavsta, men bara för att jag skulle bli lurad. Det skulle vara typiskt dig grej, typ det att göra. Grattis, grattis, tack så grattis. Tack. Önskar det bästa, bästa. Okej, ja, va? Tack så jättemycket. Fan, det är bara ett flyg som går här. Är det bara ett flyg? Så nu vet ni, de försvann. Nej, jag vill se det. Nu får du se vad det blir. Malaga! Svär, som heter Malaga! Nu är vi på flyget. Vi har träffat en skön dude, Isak. What's up? Han ska till Malaga också träffa sin Gary. Dennis, du måste lägga nu aura här. Vad är det? Du fucking aura, mannen! Wow! Får jag! Yes! Okej, han ska rulla. Vi ses någon annan gång. Ja, så bra. Ta hand om tjejer allt. Fucking aura, mannen! Ja, tror du det är någon som möter oss? Någon limousin eller någonting sånt? Va? Ja. Oss. Okay, någon som kan känna dem äter oss. Vi skulle åka taxi. Ja, vi känner ingen här uppe. Ja, Dennis, vi har faktiskt en pickup. Är det? Tjo! Har det gått bra eller? Gör det själv då? Kul att se dig. Det är samma. Välkommen till Marbella. Dennis. Grattis förresten. Tack så mycket. Okej. Wow, det är nice, mannen. Tjiii! Värsta lauschen, brorsan, vad händer? Bra köket, mannen. Oh, vad fan, jag skojar. Här drar man mitt skuss, kallad. Yes. Ja, här ska man ha mitt skuss. Fuck, jag har det. Här är bargatan. Ja. Ja, vi ska räcka matte till. Det är en party. Vi ska fucking vara I love you, bro. Det var ju skämt, alltså. Det var free. Oh my god. Nej, bro. Det fyller fucking år. Förstår du, fucking broder? Vi ska ha good times. Ja, fan. Det har varit... Dennis fyller år och allting är så här... Och så bara... Det var så här sad igår. Det var så här... Kvällen vände verkligen. Ja, hela Sverige var sad. Jag fyllde år igår. Och... Alla vet vem att Nisse gick bort. Jag har alltid gillat honom som fan. Jag tror ni kanske ser på vloggarna för att jag alltid hypat honom och sånt där. Och han var min toppartist på Spotify typ 19 också, 2020 tror jag. Ja, oh, shit, alltså, du har verkligen, du har varit största egna. Ja, vi drömde att vi skulle ha video med honom någon gång i framtiden. Oh. Alltså, fan. Men ja, vila i frid, Nisse, alltså. För helt ärligt, du dog för tidigt. Och jag är fan glad att vi fick så mycket av den här grabben. Han gav oss fan mycket musik och mycket, alltså, han gett oss mycket grejer. Ja, 100%. Fucking en legend, alltså, vidare honom. Men vi tänkte dra in honom i alla fall. Yep. Yes, let's go. Dennis, ja. Du vet vad det är dags för innan gympasset. Du fucking aura, mannen! Okej, så gymmet vi ska gymma på är typ något känt gym. Så här, det är så här, det heter M13. Låter som ett jävla vapen typ. Här är det ju. Dennis! Hey, det här gymmet ska vara verkligen maxat vad jag hört. Fan vad nice gympass det där var. Shit, det var faktiskt härligt att gymma på något annat förutom sats nu liksom. Ja, det var fett, nice. Vi har kört sats alltså hela tiden. Så att... Det var ju typ tomt också. Du fucking jävla mannen! Alltid Dennis efter gymmet. Han ställer sig mitt i Odenplan och bara lägger den där. Det är faktiskt sant. Det är varje gympass där, mitt på Odenplan och skrik så. Det vi ska göra i alla fall, som ni ser, jag har ju så här hår som jag har framme. Och då brukar jag använda den här krämen. För den här typ krullar till det, så jag tycker det är fett nice. Så jag tänker såhär, du ska få prova det, jag har aldrig gjort det någon gång. Så jag har krulligt hår? Ja, bro. Kom igen. Det kanske är asnice. Det här kommer inte vara snyggt. Vad gör du? Aj, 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 bro. Det är fucking katt, bro. Aj, aj, aj. Det ser bra ut, det är bara att ta lite hårspray på det där nu. Är du seriös? Du ser som jag har badat bara. Du ser som jag har kommit ut i poolen. Ja, exakt. Du vill ju se ni badat ut. Det är då du får alla de här strandtjejerna. Jag gillar ju dig. Mitt gos! Oh, den där var mäktig, bror. Den där var nice. Här är bargatan då. Ja, ni kanske ser dött ut. Men nu spår du framtiden och säger, kolla nu! Nej, nej, det kom fel! Jag skulle inte bakgata, jag kom till fucking Sverige, man, nej!
Brors, förlåt, förlåt, vet inte meningen. Jag tog oss tillbaka till Sverige igen. Okej, vi ska till något ställe som heter Astral. Hej, här, här. Det är den här båten ju. Jaha, är det fan? Ja, det är det. Jag tror du skojar. Ja, shit. Så de sitter där och väntar på dig. Ja, mig också. Ja, vi ska fira mig. All right, så här har vi träffat upp the lady. Julia. Och sen har vi Mike som kommer alldeles strax. Han är lite kul, vi snackade lite YouTube här nyss och du hade ju så här din favorit-youtuber som du ville bli vän med. Kom igen. Sandra Lindahl. Sandra Lindahl. Det var det Sandra Lindahl? Nej, jag kan inte riktigt säga hopp. Okej, hon sa PewDiePie! Nej, vi ska i alla fall på middag nu. Vi ska käka lite middag. Vi tänkte först köpa lite kläder inför middagen, för vi tog fel kläder egentligen. Du tog ju bara, alltså, inte fel och fel, men alltså, man vill kanske ha lite skjorta eller något sånt där. Ja, kanske. Kolla på Julia, man. Ja. De är hur snygga. kolla på mig. Kolla på Ben här, kolla. Ja, vad håller vi på med, bro? Vi är bara bia, man. Vi är inte magade. Vi måste uppgradera. Ja. Tjockatte dressed up, asså, shit asså. Du ser ut som att du kostar 1 000 miljoner kronor. Aj, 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 vad är det dressmannen där, eller? Ikväll så ska vi på kaos. Ikväll, alltså vi ska på kaos. Ja, Dennis. Ja. Det är några som har gift sig här borta. Ja. Jag tänker så här, vill du kanske gå dit och typ... göra typ en skål och bara så här, ja fan, ni passar så bra ihop och så här. Det är ändå deras stora dag. Ja, exakt. Du plussar deras. Nej, vad fint det. Det är bara good vibes. Ja, good vibes. Good aura. Då kan vi bara visa lite, alltså... Jag har frågat ni fler, jag tänker det är en deras skoldag, så jag vill bara ha en skolfri skuld, så vad heter du? Hela legend, kung är han. Var det bra eller? Det gör det. Jag glömde spela in. Jag ska spela in. Hej, vår taxichaufför satte på sig svensk musik. Vad bra, hej. Kan du turna in? Du är fest ikväll, ingen stopp. Den är lyckas ändå med spesen. Yes, oh my god. Fan, jag kan inte den här. Du kan inte heller. Jag kan. Okej, så vi ska tydligen ut och klubba nu. Hej, det är Haidar för fan. Hej, Haidar. Du blir fest stor alltså. Du blir fest bra ändå. Tjena! Vad är klockan? 11 kanske? 11? Ja. Midgås! Vi är utelåsta. Vi låste ut oss själva. Vi tror inte att du låser oss i munnen. Men hallå, vi måste typ alltså, knacka på grannen och klättra eller någonting. Ska säga, hey, I need to climb to my apartment, it's closed. Kommer du ens kunna klara det? Vad du får klättra med. Okej. Vad gör du då? Så, nu har jag skrivit till personen här. We accidentally locked in both keys in the room and we can't come inside. Do you have an extra key? Vet du vad han skriver? Vad skriver han? Han bara, if you need enter, you must call locksmith and they charge you 80 euros. Nej, så... bror, vi ska komma upp på balkongen. Okej, okay, så vi klättrar bara? Ja, vi ser så här. Vi skriver bara, we fix it. Vi ska lösa det här på något sätt. Okej. Men han kanske har en steg här, han jobbar här. Jag frågar. Do you have a ladder? Because we locked our key inside, so we're going to climb to the balcony. Oh, yeah, thank you. You do it. We can't go on back card. Wow. Yes! Yeah. Woohoo! Thank you, gracias por favor. Por gracias, my amigo. Thank you. Gracias. Woo! Thank you, everybody. Yeah! Mission complete! Achievement unlocked. Min broder, min Bramka. Här med DPI, eller du får achievement unlocked. Balcony climber. Thank you. Jag vill tacka mina fucking balkongbröder Julio och Jorge. Vi var sugna på en liten kebab. Så att vi håller på att käka lite.
Håller vi på att käka lite? Ja, snart. The best kebab here, yeah? Hey, jag fick precis här, ska läsa upp. Hej Dennis, har nyligen dumpat med tjej efter 4 års förhållande för jag inte räcker till längre. Har du något tips på hur du ska göra för att må bättre och få gå vidare? Leo Freja, min fucking broder, vet du vad? Du ska hitta kärlek inom dig själv. Du är din egen bästa vän. Innan en annan människa ska inte få dig att känna dig lycklig. En annan människa ska inte få dig att känna dig älskad. Du ska känna dig älskad inifrån. För ditt bror, nu du kanske touchar botten. Men när man touchar botten, man kommer nå toppen. Förstår du? Det är så det funkar i livet. Så Leo, bara var med dina vänner. Var med vänner. Alltså grabbar eller såhär, vilka du som får dig att må bra. Får dig som inspirerar till en bättre människa. Det är det som kommer att göra. Min fucking broder. Varför? Vet du, jag vet allt det här. Jag hittade den killen bakom kameran. Och han har gjort så jag blir en bättre människa och jag mår bättre. Och alltså, vi kompletterar varandra. Fan. Så Leo, fuck broder. Man ska ha så motivational i musik också. Insert motivational music. Så kärlek dig Leo. Uff, alltså Dennis, det här kommer bli så gott. Hey, vill du kanske klippa dig när du äter en kebabrulle? Nej, jag äter den. Alltså, collab. Jag behöver klippa mig. Du vill ju klippa dig, så vill du kanske äta den och klippa dig? Ja, det är sant, det är effektivitet. Exakt. Okej, jag är på. Ja, Dennis. Ja? Vad hände med kebabrullen? Du skulle ju klippa dig. För att hitta den här bänken så vi satt där och käkade istället. Vi orkar inte. Helt härligt, ingen av oss pallade. Okej, det är dags att hämta fade. Ja. Vilken vill du ha? Kan inte du ha det, den här? Oj, Dennis. Okej. Okay. I migning bro. Och vi tror att vi gör en fajal hård. Ja, tack. Okej. Okay. Åh, kurva japridole. Tack så mycket. Vad gjorde han för streck på mig? Jag sa ju lite streck, bro, han gjorde ju värsta. Ja, jag såg inte det här först nu. Bro, han gjorde inte fucking E4-an. Jag bara såhär, kan du make a small line? Han bara, yeah, yeah. Nu jag såg inte så att du gjort så mycket. Det är bra ändå, bror. Dennis och Haidar, de gick hem utan mig. Så att nu är jag ensam. Jag ska kolla så här, om de är här än. Vi har flyg om 2 timmar. Ska du följa med eller ska du stanna? Du stannar. Vad fan Dennis? Så jag tog med dig liksom på en sån här resa så bara stannar. Du ville leva det här livet va? Okej, Dennis. Fan, rösten är helt knas. Oh. Jag har tappat rösten nu i 3 dagar. Oh. Men vad tycker du då? Är det tråkigt att åka hem? Jag vill inte åka hem, jag vill stanna kvar. Kan vi stanna kvar? Okej, last meal. Ja, då var den här resan över. Farväl Marbella. Men jag tackar för en resa nu. Det var den bästa resan i mitt liv. Ja, det är så? Ja. Bästa resan i mitt liv? Jag fucking älskar dig. Ja, fan. Jag älskar dig också. Vi ska tillbaka till Marbella någon gång. Ska vi hämta vår väska här då? Eller min? Ja, där är den. Jag hämtar din väska. Varsågod.